Ja, i den här genomgången så ska vi repetera exponentialfunktionen och potensfunktionen. Ja, när man tittar på formen för funktionen, potensfunktion och exponentialfunktion, så tycker man ju att de ser väldigt lika ut. Men vi har en väsentlig skillnad. Potensfunktionen, där är basen här variabel. X är variabel medan A är konstant. Och när det gäller exponentialfunktionen så är det x som är vår variabel. I båda de här fallen så är alltså c och a konstanter. När det gäller potensfunktionen så kan det här a vara vilket positivt eller negativt tal som helst. Det kan vara ett heltal, det kan vara ett rationellt tal, ett irrationellt tal, det kan vara positivt och negativt. Medan när det gäller exponentialfunktionen så är alltid a större än 0. Basen här är större än 0. Och en annan sak, a är inte lika med 1. Den kan vara vad som helst, positivt värde, men inte lika med 1. Och det är klart, skulle a bara lika med 1, då står det att y är lika med c gånger a bara. Och vad har vi då? Jo, vi har en horisontell linje. Det är ingen exponentialfunktion. Exempel på potensfunktioner kan ju alltså då vara till exempel 3 gånger x uppe till 5, 0,6 gånger x uppe till minus 2. Det kan vara 25 gånger roten ur x, för roten ur x är ju x uppe till en halv och så vidare. Skulle kunna vara y lika med 5 gånger x2. Och då ser vi att det här är ju också en andra gradsfunktion. Så att just den här potensfunktionen är samtidigt en andra gradsfunktion. Den här potensfunktionen är samtidigt en femtegradare. De kallas ju för polynomfunktioner som är av det här slaget. Vi går till exponentialfunktionen. Och där känner vi ju till att den används ju då vi har en procentuell förändring, en procentuell ökning eller procentuell minskning. Och i det fall då a är större än 1, då är förändringsfaktorn större än 1 och då har vi en ökning och då ser den ut på det där viset. Om a istället är mindre än 1, mellan 0 och 1, då har vi en procentuell minskning och vi får det där utseendet. Vi tar också och repeterar ett par sådana här tillämpningar. Mias nya bil kostade 229 000 kronor. 5 år senare värderades den till 85 000 kronor. Ytterligare 5 år senare vill hon sälja bilen. Vad kan hon förväntas få för den om vi antar att värdet sjunker exponentiellt? Det jag måste göra det är att jag måste sätta upp en funktion som beskriver det här, ett samband. Utifrån den informationen jag har i uppgiften. Jag vet att startvärdet är 229 000 kronor. Det är det jag utgår ifrån. Det ska sedan multipliceras med förändringsfaktorn A upphöjt till ett antal år. Så det där är grundfunktionen. Jag vet inte A1. Jag måste börja med att ta reda på det. Det gör jag ju genom att utnyttja informationen att efter 5 år så är värdet 85 000 kronor. Så då ser ju funktionen, eller ekvationen jag då får, ser ut så där. Och det handlar om att lösa ut A5. Och det får jag ju som 85 dividerat med 229. Jag slår in det där på miniräknaren. Och får ju då ta femte roten ur det där värdet. Och det blir 0,82. Det här talar ju om att den årliga förändringsfaktorn är 0,82. Vilket vi då tolkar som att vi har en 18% minskning av värdet årligen. Jag kan nu slå fast den fullständiga funktionen. Som y är lika med 229 000 gånger 0,82 uppe till x. Och jag kan beräkna det faktiskt frågades om. Vad kan hon förväntas för att få för den här bilen om vi antar att värdet sjunker exponentiellt? Och det var 5 år senare hon skulle sälja den. Vi ska alltså sätta in värdet 10 istället för x. För det är alltså 10 år
från startvärdet. Vi slår in den här beräkningen på miniräknaren och får 31 500. Och vi svarar lite avrundat att hon får cirka 30 000 kronor för bilen. Vi går vidare till ytterligare en tillämpning. Vi har jordens folkmängd som beskrivs med en funktion här. Och vi ska börja med att tolka den här formen. Vad betyder 7,49 respektive 1,0085? Vi ser att det är en exponentialfunktion. Och om det här är folkmängden som den ser ut just nu så blir alltså tolkningen att jordens folkmängd idag är 7,49 och vi förstår att det är miljarder, fast jag inte har skrivit ut det i uppgiften. Idag är folkmängden cirka 7,49 miljarder. Det här är ju förändringsfaktorn. 1,0085 är förändringsfaktorn. Vad betyder det här? Jo, det betyder ju att årligen så ökar folkmängden med cirka 0,85%. Så där, vi går vidare till nästa fråga. När kan folkmängden förväntas uppgå till 10 miljarder? Ja, då ska jag alltså bestämma värdet på x i funktionen då jag byter ut det här funktionens värde mot 10 miljarder. Så där ser då ekvationen ut. Jag vill bestämma x så att jag börjar med att lösa ut den här potensen. Det ser ut så där. När jag gör det, jag får dividera 10 med 7,49 och jag har samtidigt bytt plats på sidorna där. Hur löser jag nu en sån här ekvation där vi har det obekanta i exponenten? Jo, då handlar det om logaritmer. Jag logaritmerar båda sidorna och när jag gör det så kan jag säga att x:et ramlar ner framför logaritmen. Vi har ju nämligen en potenslag som säger att logaritmen för, i det här fallet 1,0085 upphöjt till x kan skrivas som x multiplicerat med logaritmen. Så då har jag det här och jag inser att vill jag nu veta x:et så måste jag dividera bort den här faktorn på vänster sida. Och jag har det där och jag slår in det där på miniräknaren och får resultatet 34. Det betyder att folkmängden kan förväntas uppgå till 10 miljarder om 34 år. Så, vi nöjer oss med det för den här gången. Tack och hej!